Hej och välkomna till den här videon som ska handla om hur man kan skriva ut ABC80-filer i Windows då. Jag tänkte starta en webbläsare här. Här uppe så ser ni faktiskt mina lokala inställningar. De är på svenska nu här. Så att den här webbläsaren kommer då vara på svenska. Den texten är på engelska, för det är på GitHub då, så har jag en issue då om att ikon inte fungerar i Git Bash. Och då har jag ett exempel där man ser inte hela exemplet för att det är en sån kodruta och den är utanför webbläsaren då här, som inte är så bred. Men jag har kommit på lite alternativa lösningar till det här, för det funkar då inte Git Bash. Däremot ikon här i Ubuntu fungerar. Så jag tänkte kanske visa det först här då. Avsluta här. Så nu är det på svenska här. Så. Och sen kan vi då ta links igen, för jag skulle visa en liten grej där. Vi ska se. Och så tar jag upp ut en liten kod. Så. Nu klistrar jag in den med högerknappen. Så här har vi den texten, då ser det ut så här från början när det inte är konverterat. Till exempel Ö är ett vertikalt streck och Å är en högerklammer och så vidare. Då finns det ju där lite möjlighet att konvertera typsnitt i webbläsaren då. Och då finns det teckenuppsättningar här. Men den som vi behöver ISO 646-SE2 finns inte här. Det är svenska för namn då. Så därför ska finnas med apostrof E och tyska I och sånt också. Så det finns bara de här och det räcker tyvärr inte då. Så. Nu tar vi och svänger ner här. Men då kan vi prova den här lösningen som funkar i Ubuntu då först. Och det är att man laddar ner med curl och curl och då stänga av att man ska få att den ska vara silent, så den ska inte visa vad den laddar ner. Sen skickar man det till DOS to Unix, sen vidare till ikon som man konverterar från ISO 646-SE2 till UTF-8 och sen in med det i LESS då, som en sån e-boksläsare kan man säga. Där kunde man ha en annan ordning här, så att man har konverteringen först och sen DOS till Unix. DOS till Unix, det är bara för ena radändringarna. Då har vi inte läst klara vilka avbrytningar som helst, men andra program gör inte det. Så därför är det bra. Så då ser det ut bra här då. Då har korrigerats. Man kan läsa det här. Ja. Så att det går bra då i Ubuntu här, men det funkar inte i Git Bash då, som finns på många universitet och högskolor och sånt. Men då finns det en alternativ lösning då för det. Det är ju en som ser om vi hittar den här längst ner. Jag kollar på en annan skärm här.
Jo, det är en lösning är att använda Translate. Men den fungerar inte i Ubuntu, men den fungerar i Git Bash. Så jag kan visa den ändå. Och då kollar vi på en annan fil här. Och då tar vi Curl S igen. Och sen tar vi en fil som heter Star Wars. Det innehåller lite speciella tecken. Och sen ska vi översätta då tecken. Så då översätter man det här tecknet till dig. Och nästa då till dig och så vidare. Det blir det där. Så det första bakåt backtick kan man det. Sen så. Sen har vi då klammer där. Sen det här 177, det är oktalt för 127 decimalt. Och det är tecken som är delete, sa det. Men det är skrivbart tecken på Visotti. Man trycker kontroll större än mindre än tecken. Man har en speciell knapp för det, precis som på nuvarande svenska tangentbord. Jag tror inte det funkar här. Jag ska inte prova det, för då kanske det kraschar. Då blir det fel. Men det funkar på Visotti då. Sen har vi valutatecken där istället för dollartecken till exempel. Så har vi då Toast Unix och sen Less då. Men då funkar inte det riktigt här, för att som ni ser här står det då A9 och C3 och sånt. Och det beror på att Translate verkar vara kvar i Windows-font. Så det är 1252. Så att men det funkar i, för de har nog modernare då, Translate i Git Bash. Men då finns ett alternativ här, det är att använda Sed Stream Editor. Och det funkar också bra. Om vi testar då Sed här istället. Så ser det nästan likadant ut, för C har ett kommando som är ungefär som Translate. Det heter Yank. Och det översätter också det här. Man har en lång lista här och sen så slutar den där. Sen har man listat om vad det man ska översätta till. Här står det X, bakåt tecken, X7F, bakåt snedstreck, backslash. Och det är också 127, fast nu är det decimalt här, innan var det oktalt. Sed klarar bara hexadecimala tal och Translate klarar bara oktala tal. Men så det här är en lösning som funkar på alla system jag har testat hittills. Det finns ju andra system som också har den här gamla Translate. Men då har vi ett program här där för ABC 800 med långa variabelnamn. Där de använder OÖ i variabelnamnen. Och sen finns det även det här tecknet där som vi kan skriva på tangentbordet på ABC 80. Det som är delete finns där. Men de använder det mer som ett grafiskt tecken här. För att liksom vara en sorts punkt. Man kan ha punkt i punktlistor och sånt. Liksom. Så där står det igen. Men det går ju att skriva det på tangentbordet, för det går att använda som ett vanligt tecken. De har ju backspace också. Så man använder det lite på den datorn. På de datorerna. Vad jag vet i alla fall. Detta är ett spel som heter Star Wars som jag inte har testat att spela. Det kan man testa till exempel i ABC Win 2. Vad vill. Ja. Så då har vi testat de här olika lösningarna som finns här då. Och sen dels fanns ju den här sidan som jag visade i början. Och sen finns det även den här bloggen Enradar då. Den kan vi också kolla här i links då. Links är en webbläsare för kommandoraden.
Här finns det läsa, har vi så 800 dokument i Linux, även program då. Ja, där står det att det är för Raspbian GC, men det är bara för att jag inte orkar uppdatera de här kategorierna. Så det funkar ju i nya Stretch och andra operativsystem också. Linux och Linux-versioner som finns inbyggda i Windows. Som till exempel det här Ubuntu som jag kör nu, den går ju hämta på Microsoft Store. Det enda kruxet är att man måste kryssa i en ruta. Och då måste man ha administratörsrättigheter och kryssa i den rutan. Det står vilken ruta man kryssar i. Man kan också göra kommando av den. Istället för kryssa i rutan. Men då, om man inte har möjlighet att kryssa i rutan, till exempel på universitet och sånt, så kan man ju installera Git Bash. Och det är redan installerat till exempel på Malmö högskola och många andra ställen, kanske även gymnasieskolor och sånt. Och då är det fan med lösning då. För att det är en stor skatt, det här programbanken, AVC.se, på andra ställen där man kan hämta svenska program och svensk dokumentation om datorer och så. Det fanns ju en storhetstid då. Ja, så att här finns ju en del andra kommandon och sånt där också. Man kan testa om man vill. Så att, ja, det var det jag skulle visa. Jag kan ju testa något sånt här. Här går det väl att klippa ut. Och nej, det gör inte. Nej, det är nog för att det är något konstigt skrivet med curses eller något sånt. Och då brukar inte gå och markera text i dem, tyvärr. Nej, det är så här. Det är dåligt. Men det har en massa olika inlägg då. Det syns ju mycket bättre i en vanlig webbläsare. Ja, det var väl allt för mig då. Vi avslutar här. Okej, ni får gärna prenumerera på min YouTube-kanal. Och ni kan gilla den här videon. Och dela med er också av videon till andra. Så det är jag glad. Okej, hej då!